Är det rimligt att FN har en organisation för bara palestinska flyktingar? Bra fråga och också intressant, för jag visste faktiskt inte att den bara var palestinska flyktingar. Palestiniernas sammanhang är rätt så speciellt, där vare sig arabländerna vill ta emot palestinier, inte allihop, eller andra länder tvärs över kartan. Men flyktingar i överlag borde få hjälp. Flyktingar borde få hjälp. Vem som hjälper spelar nästan ingen roll, bara de får den hjälpen. Men vad som sker just nu är att om inte FN kommer in, om inte UNHCR kommer in eller Röda Korset kommer in, jag känner flera som fått hjälp av Röda Korset. Om de inte får hjälp, då tar man farliga metoder genom smugglare. De kommer korsa. De kommer korsa gränserna. Flyktingarna behöver fly. Så gör de det med hjälp av FN eller med hjälp av maffia. Om det är palestinier som behöver det nu, de måste köpa på det. Hej alla nya och gamla följare. Tycker att mina reportage är intressanta och vill du se fler reportage? Det är väldigt tidskrävande och för att jag ska kunna fortsätta behöver ditt frivilliga bidrag. Du kan stötta kanalen genom att bidra via Patreon, PayPal eller vanlig banköverföring. Alternativen finns i beskrivningen nedan. Tack på förhand. Ja, jag tycker att det är rätt. Vi måste säga att det finns ett beslut från Förenta nationerna redan på 40-talet efter andra världskriget. Där man grundade och låg grunden till, eller skapade till för att just Palestina folket som var så speciellt utsatt och hade förlorat sina rättigheter skulle ha någonstans eller någon organisation att vända sig till. Det tycker jag att det finns behov av. De flesta som arbetar för UNRWA är själva palestinier och det driver bland annat skolor där barnen får lära sig att hata judar. Är det rimligt som du ser på det? Om det skulle vara så att man ofostrat barnen så att barnen skulle hata judar eller någon annan för all del. Det är klart att det inte är rimligt. Det kommer aldrig vara rimligt vare sig det är judar eller muslimer eller vem det än är. Men vi måste se till hela biten också. Vad är det som händer? Både som är sant, det finns så mycket snack idag som inte är sant. Det finns säkert någon grund på det också. Det ska jag inte förneka. Men det här är mer större än ja eller nej. Det här är en historisk perspektiv och vad som har hänt under alla dessa år. Nu visar det sig att 12 medarbetare i UNRWA deltog i Hamas terror den 7 oktober. Hur reagerar du på det? Ja, ska jag vara ärlig så reagerade jag på ett sätt som jag tänkte åt ena sidan att jag blev förvånad. Och det trodde jag inte. Inte för att de inte har rätt att försvara sig eller göra vad de gör. Som ett svar på den invasionen som de har lidit under alla dessa år. Så att jag tycker att det är inte bra. Många länder har stoppat sitt bistånd till den organisationen. Är det rätt att göra så? Nej, det tycker inte jag. Det tycker inte jag. Om organisationens syfte är att säkerställa liv för alla oavsett ursprung. Då tycker inte jag att man ska stoppa de här betalningarna. Vad är det vi kommer att få? Sen vill jag inte höra att efter 2 eller 3 år är det massa protester, SD växer. Varför? Vi nekades dem den hjälpen vi kunde ge på plats, som de brukar säga hela tiden. Nu nekar vi den och då kommer det med stora bågflyktingar. Vad blir det då? Anser du att det hade varit bättre att fortsätta och skänka bistånd till UNRWA trots att 12 personer har varit inblandade i terrorattacken? Ja, det är självklart. Om du ser till proportionerna, 12 personer har varit inblandade i den här. 12 personer. Hur många? Ja, det är mer än 2 miljoner palestiner som betalar det här kalaset. Då borde man vända på den här frågan. Är det riktigt att mer än 2 miljoner ska betala för 12? Palestinier och arabnationerna. Araberna i sig har inget emot palestinier, för alla är araber, så att säga. Men det är nationalismen, så en nation, det här är ett nytt fenomen. Det har bara varit 100 år gammalt att Egypten är en egen stat. Statsmentaliteten har låtit ledarna känna sig för arroganta för att ta emot någon som är palestinier, trots att de är araber. Samtidigt som
den här nationalismen har gett arrogans för vissa, har den skapat en söt stolthet hos palestinier som vägrar att lämna sitt land. Det handlar inte om att de inte blir emottagna, bara. Folk måste förstå att palestinier, jag är inte palestinier men jag har fått höra från palestinier, de är för stolta för att låta sig själva kuva mot någon annan, vare sig det är en israeliska staten eller om det är en annan arabisk nation, att de behöver fly till Egypten och bli beslavade, så att säga. Så det är lite där, de två sakerna, det är arrogansen hos vissa, inte alla, arabiska ledare i vissa arabiska nationer och stoltheten hos palestinier att de inte vill lämna det här landet. Så varför ska de ens kuva för detta? Vad säger dina palestinska vänner när det kommer just den här biten att andra arabländer inte vill ta emot dem? Inte alla, men de som säger stopp helt enkelt. Vad säger de om det själva? Jag hade en vän som sa det ordentligt. Han sa att han är en av de mer aggressiva vännerna jag har. Men ändå så hade han förmågan att säga och tycka att det inte spelar någon roll längre. Vad menar han med det? Han vill inte ha våld någon mer. Han är en av mina mest aggressiva vänner. Grabbig och så att säga. Men ändå så är han så trött på våldet att han är villig att röra på sig och arbeta tillsammans. Eller så är han villig att stanna kvar under israeliska flaggan. Han är med på det. Han har gått med på något sånt. De flesta som arbetar för UNRWA är själva palestinier. Och det driver bland annat skolor där barnen får lära sig att hata judar. Är det rimligt som du ser det på det? Det låter inte alls rimligt, tycker jag. Det känns inte rimligt någonstans att ha skolor där man driver hat mot någon. Liksom. Vad tänker du när du får höra om det? Alltså, för att vara helt ärlig så blir jag lite skeptisk till om det stämmer. Det är det första jag tänker. Liksom. Men nej, rimligt tycker jag inte det låter. Nu visar det sig att 12 medarbetare i UNRWA deltog i själva Hamas terrordåd den 7 oktober. Hur reagerar du på det? Precis, jag hörde det. Jag läste om det i morse. Nu har jag inte läst så mycket om det. Och jag har liksom läst om att Sverige och många andra länder har dragit in sitt bistånd till UNRWA. Och det jag tänker, alltså absolut är det, ingen ska ju delta i en terrorattack. Särskilt tycker jag att det är oprofessionellt om man är med i någon organisation att göra det. I och med att det kan leda till såna här konsekvenser att länder drar in sitt bistånd och att det har jättestora konsekvenser för dem som är tänkta att bli hjälpta. Samtidigt förstår jag inte riktigt heller tanken med att dra in biståndet. I och med att UNRWA är en så stor organisation som är, vad jag förstår, en av de enda som faktiskt har möjlighet att hjälpa i Gaza just nu. Och att jag tror inte att jag hade, om jag satt liksom på makten, hade jag nog inte dratt in biståndet till den, bara för att några personer har gjort något väldigt dåligt. Liksom. För jag hade nog tänkt på nyttan organisationen ändå som helhet gör. Liksom. Tycker du att andra länder har överreagerat då kring att de har dragit in biståndet? Alltså det är svårt att säga egentligen. Jag hade inte gjort det. Men jag förstår också att det ser fel ut att fortsätta stötta en organisation när det kommer fram sådana detaljer. Nu visar sig att 12 medarbetare i UNRWA deltog i Hamas terrordåd den 7 oktober. Hur reagerar du på det? Terrorattacken är horrendous, horrific i överlag. Så alla som var där och varit offer, de beklagar jag för sorgen för. Och alla som varit där och begått brott, inte bara mot israeler, inte bara mot palestinier, mot människor. Alla som varit där och begått brott bör jag vet inte, straffas i domedagen eller något sånt. Om de har i sina stadgar, om det är så att de har i sina stadgar judehat, mord, då vill vi inte ha den organisationen med att göra. De flesta som arbetar för UNRWA är själva palestinier och det driver bland annat skolor där barnen får lära sig att hata judar. Är det rimligt som du ser på det? Jag tror inte. Jag tror inte, vet du.
Men man måste sitta och tänka på det betyder, och hjälp, det betyder inte pengar som gäller. Psykisk hjälp, mental hjälp, all hjälp som gäller. Du måste köpa dem. Nu visade sig att 12 medarbetare i UNRWA deltog i Hamas terrordåd den 7 oktober. Hur reagerade du på det? Det blev på min sätt. Jag reagerar positivt. Ja, positivt vad jag kan säga. På något annat sätt negativt också. Ja, det jag tror det är personligt. Ja. Men vi pratar om alltså 12 medarbetare för UNRWA. De deltog i Hamas terrordåd den 7 oktober. Men vad man ska säga då? Man måste ta den personliga betyg. Även det är inte bra, man kan inte säga ut betyg. Stöd Sverigebilden genom att beställa denna t-shirt för 200 kronor inklusive frakt. Finns i storlekarna medium till XXL. Maila din beställning till sverigebilden@protonmail.com.